Valbar hos Malou, och nu är det ett nytt gäng på plats. Vi kan väl säga då att så här många dagar är det kvar till riksdagsvalet i höst, nämligen 180 dagar, och till EU-valet så är det 68 dagar. Så att det är det så kallade supervalåret, och man tycker ju nu att det, för varje dag så stegras tonläget. Men jag kan väl säga att det finns ett önskemål från väljare, från tittare, att vi ska prata lite annorlunda här, inte så många siffror och sånt där. Och jag hajar det här och så med siffrorna, utan vi ska försöka lugna ner den tonen och prata mer ideologi. Och jag välkomnar er då, Veronica Palm, socialdemokratisk riksdagsledamot. Fredrik Federley, som är också riksdagsledamot för Centern och kandiderar till EU-parlamentet. Och Ebba Busch Thor, kristdemokrat, kandidat också till EU-parlamentet. Men jag skulle vilja börja i änden. Vad var det som gjorde att ni valde det parti ni nu representerar ideologiskt? Vad hände i era liv, eller vad var det som avgjorde? Ska du börja, Ebba? Så som jag upptäckte politiken överhuvudtaget var dels via frågan om att kunna få lov att välja skola. För mig var det extremt viktigt att kunna få lov att bestämma den gymnasieskola jag skulle gå på. Var kommer du ifrån? Ifrån Uppsala. Mm. Och kunna få gå en engelskspråkig gymnasieutbildning på en kommunal skola inne i stan var väldigt viktigt för mig. Den andra ingången var via min mormor Gunhild, som jag stod väldigt nära och som hade väldigt dåliga erfarenheter av kontakten med kommunen och hemtjänsten där. Mm. Och det ligger till grund för mitt engagemang i äldreomsorgen som jag ju har ansvar för som kommunpolitiker. Men det kunde ju bli något annat parti lika väl. Du pratar inte om den kristna kristdemokraterna. Jag tänkte du skulle säga någonting om kyrkan och religion. Nej, alltså det är ju väldigt många kristdemokrater som är aktiva som inte har en kristen bakgrund eller som inte har en kristen tro. Men däremot delar de kristna värderingarna om människans unika människovärde. Men också synen på att det inte är kollektivet som är det viktigaste. Men heller inte individen, utan människan och vårt behov av familj, föreningar och att samhället byggs underifrån och uppåt. Mm. Och det gjorde att det blev KD för min del. Okej, jag stoppar där så länge. Jag ska väl presentera också vår barista Oskar Garberg som är med igen. Och vill man veta mer om dina kaffetips, för det var mycket svårare och mycket mer intressant än vad jag trodde, så kan man gå in på vår hemsida. En barista. Du har valt någonting som du grubblar på. Hur skulle du få ihop det här ideologiskt med Kristdemokraterna? Jag vill skämta om det, men Oskar frågar mig om en cappuccino blev bra, och det tackar jag hjärtligt emot för. Ja, de är inte dåliga de här, du kan prova. Då går jag vidare. Fredrik Federley, vad var det som gjorde att du blev den du blev ideologiskt politiskt? Det var nog inte att vår mormor heter samma sak faktiskt. Nej, utan alltså, jag kommer från en väldigt, väldigt aktiv familj. Mamma och pappa var fackligt aktiva alla tider. Det var de som höll i klasskassan på högstadiet och de som har nattvandrat. Och jag var elevrådsordförande, så att vi har nog varit en väldigt aktiv familj. Och jag tror att det var någon gång där i samband med högstadiet som jag insåg att vilka krav vi än ställde från elevrådets sida på rektor Margita Beijmo, som hon hette då hemma i Kungsör, så hade hon också sina ramar som någon annan hade angett. Och det var ju politikerna som hade angett i form av liksom skolutvecklingsplaner och i form av budgeten. Och då får man ju fatta ett beslut. Antingen så låter man andra göra de valen åt den, eller så kan man välja att engagera sig. Men då kan man säga så här, Centern återigen då, ett parti som har länge haft sina och historiskt haft sina rötter i landsbygden, bondeparti, folkrörelseparti på många sätt. Mm. Det är ingenting av det här låter som om det var ett självklart val att välja Centern. Alltså, när jag var liten så har min mamma, när vi satt på trappan hemma i Munktorp, över Tränsta gård, när farfar var ute på åkern och jag sprang och hämtade hem honom för att vi skulle dricka kaffe, så sa mamma, den där blir det en riktig bondeförbund av. Och det blev det ju så småningom. Så för din farfar bonde? Ja, vi bodde på den gården förrän vi var fem någonting och flyttade till Köping. Så det finns sådana rötter? Ja, det finns sådana rötter, men jag tror att det är mer den här skaparkraften. Och vi har lite samma perspektiv med underifrån perspektivet på samhället, hur det ska skapas. Mm. Och det var en bok vi hade när vi valde material, eller man läste alla partiers material i valet 94 och jag bestämde mig, så var det miljöfrågorna och decentraliseringen som var det viktigaste perspektivet för mig. Och det fick jag svar på. Tyckte jag bra hos Centerpartiet. Mm. Vi stoppar där så länge. Vi ska återkomma till lite mer om vad det är för samhälle som er politik ska leda till. Veronica Palm, socialdemokrat. Mm. Vad var det som fick dig att välja Socialdemokraterna?
Även för mig så var det skoltiden som var viktig. Man är ju, man tror ju att man är oövervinnerlig när man är 14-15. Man ska rädda världen och man kan göra allt. Så det är klart att det är en väldigt stark tid. Man formas ju väldigt mycket då. För mig var det, jag gick på en liten skola och jag upplevde att de som bodde i de där fina villorna uppe bakom kyrkan, de fick mycket bättre betyg än vi andra. Och att det berodde på det som vi då kallade fjäskbetyg. Att de kände, deras föräldrar kände lärarna och rektorn. Och jag vet inte hur mycket sanning det låg i det där, men det var ändå min bild av en skola där det spelar roll vad man har för bakgrund för vilka resultat man har. Och vad hade du för bakgrund? Var kom du ifrån? Ja, men det man kallar för vanlig familj. Mamma, pappa, en lillebror. Ingen arbetarbakgrund utan snarare medelklass? Alltså pappa jobbade på kommunkontoret och mamma i barnomsorgen. Ingen av dem akademisk utbildning. Men det är intressant. Skoltiden har stor betydelse för alla er tre. Hur ni valde och att ni blev de ni blev. Alldeles strax så ska vi då se vad... Nu lät det ganska lika, det är många likheter. Vad är de stora skillnaderna mellan er och era partier? Ideologiskt, för det är ju det väljarna ska ta ställning till. Vi återkommer alldeles strax. Ja, vi ska nu försöka hålla en ton som inte blir den här gamla vanliga, som ni vet, när det är ett valår. Att ja, man har hört det förut, tycker man ju ofta när man sitter och lyssnar. Utan det spännande här tycker jag har varit att titta på lite grann ideologiskt. Vad skiljer de olika partierna åt? Veronica Palm som är socialdemokrat, Fredrik Federleys centerpartist och Ebba Busch Thor som är kristdemokrat. Jag har en bok här som Göran Greider har skrivit. Den solidariska genen heter den och den ställer en fråga. Föds människan som egoist eller föds människan med en solidarisk gen? Vad tror ni? Spännande. Jag tror att människan är empatisk till sin natur, alltså genetiskt i någon mån. Och att det där förstärks av samhället när vi växer upp. Och det tror jag är någonting gott. Och det är ett tecken också på civilisationsgrad. Hur mycket du orkar engagera dig för andra. För det är så att vi varje dag måste slåss för brödfödan och för att överleva. Då blir vår möjlighet till omtanke ganska begränsad. Det blir du mindre solidarisk om du är fattig? Nej, alltså nu pratar jag extrem fattigdom, där du slåss för överbordet, slåss för att få maten på bordet så att dina barn inte ska svälta, där du riskerar att behöva prostituera dig för att få pengar. Men nu har vi än så länge inte hunnit riktigt. Där har vi kommit längre och då kan den här genen och egenskapen förstärkas utanför den lilla sfären. Och det så vad tror du då? Vi föds med en solidarisk grejen. Annars hade vi inte utvecklats. Vad säger du, Eva? Absolut, och det är ju det som skiljer oss ifrån djuren. Ja, våra hundar där hemma. Att vi faktiskt är rationella varelser, att vi inte bara drivs utav instinkt. Vi har ju liksom drifter, men vi har också ett ansvar för vårt agerande och vårt handlande. Och vi har ju förmåga att tänka, vad är rätt och vad är fel? Och det tror jag är väldigt viktigt om man ska prata hur ett samhälle ska byggas. Att betona det, att vi inte kan lägga allt det ansvaret på staten att tänka ut vad som är rätt och fel, utan att vi som människor också har ett ansvar för vårt eget agerande. Solidaritet har varit ett honnörsord kan man säga inom Socialdemokraterna väldigt länge. Men sen ska man leva som man lär också. Det gör ju inte människor alltid, inte ens socialdemokrater när det gäller solidaritet. Tror du att det är, vad tror du kring den här frågeställningen? Jag tror att det ligger jättemycket i det som både Ebba och Fredrik säger, att man har, jag menar, att utgångspunkten är att människor vill gott. Att barn föds rena och vill andra människor väl. Och det tycker jag att jag märker också i den politiska debatten nu. Alltså om man nu ska gå till dagspolitik utan att vara liksom slagfärdig, så är det, jag möter väldigt, väldigt många människor som nog tycker att ja, men ett jobbskatteavdrag eller två eller tre, det var väl bra. Lite mer pengar i plånboken, lite mer privatiseringar. Helt okej, men nu räcker det. Alltså nu ser man effekterna av det, att det faktiskt, alltså det solidariska samhälle där man ges möjlighet att ta hand om varandra har fått sig en knäck. Det håller på att slitas isär. Och det mår människor, även om man tjänar själv på ett jobbskatteavdrag till, så mår man rätt dåligt av det. Man vill att alla ungar ska ha en bra skola. Jag tycker att det är ett stort skifte efter 2010.
av en annan karaktär. Innan vet jag att Lars Ohly och jag kunde ha heta debatter och vi står ganska långt ifrån varandra politiskt. Men jag visste ändå att Lars Ohly vill inte människor illa. Vi har bara olika mål för att nå till att lyfta samtliga människor. Det kan vi ha debatter om och haft många gånger också, och även vi. Men efter 2010 så fick vi ett parti som kom in i Sveriges riksdag och som faktiskt vill ställa människor mot människor. Och det har inte jag sett i svensk politik tidigare. Och det är någonting oerhört skrämmande som har hänt. Och då tycker jag att man går tillbaka på den här utvecklingsstegen. Man börjar anklaga enskilda grupper, gärna då de svagaste, romerna till exempel. Och man kan förfasa sig och de ska slängas ut ur landet och så här, istället för att försöka bemöta hur kan vi på ett solidariskt sätt försöka få dem att bli delaktiga och fullvärdiga människor i samhället. Får jag då fråga er, för ni representerar ju partier som sitter i regeringen, alliansen, och där har ju det varit en ökning kan man säga, och en av dem, ja, en ökning som är en av de största i Europa när det gäller inkomstskillnader. I USA så har man också sett att inkomstskillnaderna nu är större än någonsin man jämför med 1930-talet. Det här är ju det blir ju inget solidariskt samhälle när man ökar inkomstskillnaderna. Eller? Vad tycker ni? Jag tror att man måste fråga sig vad är ett solidariskt samhälle och vad är ett samhälle som präglas av både ansvar för mina egna handlingar och ett medmänskligt ansvar för mina medmänniskor. Och vad är ett samhälle där alla tjänar exakt lika mycket, gör samma sak, har exakt samma situation. För mig är det är två olika saker. Människor kommer tjäna olika mycket, ha olika situationer. Ser man till då att de här skillnaderna inte växer och växer? Och det är precis det som är den viktiga frågan. Hur ser vi till att vi kämpar fattigdom och inte rikedom? Och tittar man på de här undersökningarna så visar ju de att generellt sett så har de alla i Sverige fått det mycket bättre, generellt sett. Men vi har några som fortfarande har en alldeles för tuff ekonomisk ganska situation. Ganska många som är arbetslösa, skulle du nu skriva under på det? Verkligen. Och jag vet själv hur det är att vara uppvuxen med en mamma som under en period var sjukskriven men har lyckats ta sig tillbaka och utbilda sig på nytt och starta eget företag. Och det är en jättetuff situation. Och för det måste vi ha då en politik och beslutsfattare som tar ansvar för att se till att stärka upp. Jag frågar Veronica då, för att det här att vi har ett samhälle som glider isär, samtidigt har vi två väldigt stora partier, Socialdemokraterna och Moderaterna, som är väldigt lika i sin politik på många frågor. Jobbskattavdraget har man sagt ja till, det är en rad frågor som ändå gör att människor till slut inte ser riktigt någon skillnad mellan de här stora partierna. Så jag tror det där är väl en del av det som vi pratade om i början, att när politiken reduceras till att bli att kasta siffror och statistik i ansiktet på varandra, ja, då blir politiker väldigt lika, då blir politiken väldigt lika. Men om man drar ut, om man tar jobb till exempel, så är det klart att både Moderaterna och Socialdemokraterna tycker det är viktigt att vi får fler jobb i det här landet. Nu kan man ju också säga att Moderaterna har styrt det här landet i 8 år och vi har en högre arbetslöshet än vad vi hade när de tillträdde, så det är ganska misslyckat politik. Men det är också så att man har olika människosyn, olika syn på vad är det som ger jobb. Skulle du kunna tydliggöra den människosynen som skiljer? Menar du att det gäller även dina två kamrater här? Ja, om man går tillbaka till den här solidariska genen så jag är helt övertygad om att människor vill vara med och göra rätt för sig. De allra flesta människor som har råkat illa ut, har förlorat jobbet eller har blivit sjuka vill vara med och göra rätt för sig. Tror du vill inte komma att Fredrik tillbaka och Ebbas parti vill? Och då får man ju bestämma. Ja, det kan man ju säga. Men tillbaka till vad är det för politik man för då? Jag tror inte att lösningen då är att kasta ut sjuka människor i sjukförsäkringen eller att sänka A-kassan eller ta bort komvux. För det tror inte jag gör att fler människor får möjlighet att komma in på arbetsmarknaden, utan tvärtom. Att se till att ha bra välfärdsförsäkringar, fler omställningar, bättre möjligheter att plugga vidare. För att jag tror att människor vill. Jag tror inte man behöver piska utan snarare morot. Om jag bara stoppar lite. Det verkar ju som att målet... Är ni ganska överens om att vi ska ha den svenska modellen är världsberömd och många ska
ha det som vi kallar välfärd idag. Men ni har olika vägar dit, skulle man kunna säga det? Ja, och lite olika grad också. Ja, alltså, din första fråga du hade liksom, om klyftorna som ökar, alltså, den är ju ytterst relevant och någonting som vi liksom, måste titta på. För det var någon siffra som cirkulerade, och jag har inte kontrollerat den, men jag tror att den sa att 85 rikaste äger lika mycket som 3,5 miljarder människor i övrigt. Det är klart att det säger någonting om en ordentlig slagsida. Om du tar Centerns politik för att... Då har vi frågan, hur kan vi göra för att lyfta den botten? Och mycket av det här handlar om ägande, att väldigt många människor inte har möjligheten att äga. Svälten i Etiopien, den berodde på att bonden inte ägde sin åker, kunde inte ta ett lån och effektivisera sitt jordbruk, för att Etiopien är egentligen en kornbod. Men svälten ledde, det skapades av ett samhällssystem som inte fungerar. Å andra sidan, det som Veronica säger om arbetslösheten, siffrorna stämmer ju. Men vad är det mer som har hänt under tiden? Jo, det är ju att vi har haft den största ekonomiska krisen sedan 1930-talet, som vi har klarat mycket bättre än vi gjorde på 90-talet. Och det andra är att vi har slutat att per automatik skriva ut människor från arbetsmarknaden helt och göra dem till förtidspensionärer, utan de är en del av arbetskraften fortfarande. För ge ett konkret exempel på vart det tar sig lite olika uttryck när vi säger att vi vill skapa förutsättningar för fler människor att komma i arbete. Ska jobben skapas inom offentlig sektor, alltså vård, skola, omsorg, som är finansierad utav skattemedel i första hand, eller ska jobben skapas genom att fler människor har möjlighet att starta företag, eller fler företagare har möjlighet att anställa fler? Träffade företagare i Katrineholm igår. Och vi har ju en arbetsgivaravgift i Sverige som fortfarande är på 30% jämfört med till exempel Irland, där den är på 10%, eller Norge som har samma arbetsgivaravgift som vi hade på 70-talet. Och det är ju den typen, där får ju mina värderingar att samhället ska byggas underifrån och upp. Konkret. Vad skiljer Centern och Kristdemokraterna varandra i den här frågan? Hur ska man veta vad skillnaden är just? Att vi betonar inte individen i första hand, eller kollektivet i första hand. Vi betonar människan och behovet utav människans... Men det förstår inte jag. Är inte det individen? Jo, hennes behov av gemenskaper. Det är därför vi pratar så mycket om familj, så mycket om att stödja föreningslivet, ideell sektor. Här har du den stora skillnaden mellan oss tre. Lite mer kollektivistisk syn, alltså prata om grupper. Vi pratar mer om hur man stärker individerna, och här hur ska man samhällsgemenskaper och familjer. Fast det är den stora skillnaden. Det är riktigt så enkelt. Alltså jag är ju aktiv i socialdemokratin för att det är en frihetsrörelse. För att vårt huvudmål är att befria människor från de strukturer som binder henne tillbaka. Om man kommer tillbaka till det där vi pratade om... Vad menar du med struktur? Ja, men om vi pratar, det som vi pratade om i början, varför man blev politiskt aktiv, så beskrev vi ju skoltiden allihopa, men lite olika. Alltså rätten att få välja en skola beskrev Ebba, och jag beskrev hur jag formulerade det inte så då, men som man i efterhand... De rika fick bättre betyg än de mindre rika. Hur klassamhället slår igenom på utbildningen, det är ju liksom krasst vad det handlar om. Och där är... Att kön, var du kommer ifrån, vad du har för etisk bakgrund, vad du har för förutsättningar spelar roll för dina möjligheter att välja i livet. Om jag får sätta upp liksom mitt främsta politiska mål, varför jag är politiskt aktiv eller vad jag vill uppnå, så är det att mina barn, mina döttrar, de ska kunna bli vad de vill. De ska inte begränsas av vad jag är eller vad deras pappa är, eller att de är tjejer eller att de bor i förort. Utan de ska kunna välja vad de vill. Och då måste vi ha en ökad jämlikhet. Frihet och jämlikhet hänger ju också. Då skulle jag bara ställa en fråga så här. Är det staten som ska med politiska medel styra så att det blir ett jämlikt samhälle? Eller är det så att man kan lägga ansvaret på individen? Vi måste lägga en samhällsgrund. Alltså vi måste ha försäkringar så ingen faller igenom. Du måste kunna få resa dig upp om du har fallit igenom. Om du har blivit sjuk, om du har skadat dig, om du har blivit arbetslös. Det är saker där ska staten träda in och garantera det. Det måste finnas omställningssystem och utbildning. Men sen handlar det om en större valfrihet, till exempel skolan. Och där har vi haft en ganska stor värderingsdebatt egentligen. Där väldigt många också utav mina alliansvänner har tagit handen ifrån valfriheten, som jag tycker är oerhört beklagligt. Och så har man liksom låtit den politiska vänstern äga den här frågan. Samtidigt kan vi se i Nordmalings kommun la man ner de 4 landsbygdsskolorna i december månad, försenade vårterminen 2 veckor för att få in dem på skolan inne i centrum. Och då var det ingen diskussion om att man skulle ha valfrihet. Man tittade på kvaliteten där. En av de här landsbygdsskolorna hade bland de bästa resultaten i skolan i Sverige, bland de bästa skolmaten
debatten i Sverige. Men vad skulle du säga i den här frågan bara innan jag går över till dig? Eva. Vad är centerpolitik i det här? För att det är tydligt att du tycker att staten ska styra, politiken ska styra. Vi lägger normerna i form av skolplaner. Vi sätter upp betygskriterierna. Och sen så är det inte upp till oss att bestämma vilken skola du ska gå på. Och då, vad händer då om man växer upp i ett område med föräldrar som inte har samma förutsättningar? Vad gör man då? Jag är ju ett av de här barnen som har växt upp under existensminimum en ganska stor del av min uppväxttid. På grund av den katastrof som blev när räntorna var på 500% en gång på 90-talet. Men jag känner inte att mina möjligheter var annorlunda än mina kompisars barn som hade betydligt bättre, mer ekonomiskt väl förspänt än mig. Tack vare att skolan hade en grundnivå som vi alla kunde bli en del. Och det är skolan vi kan forma oss och bli det här som Veronica pratar om. Är det en centerskola som ser ut så kan inte det lika gärna vara en socialdemokratisk skola? Det är en skola där du kan påverka själv och där du också kan få göra alternativ. Och jag tror att min stora frigörelse egentligen kom på gymnasiet. När jag faktiskt kunde välja och plocka i programmen och utbildningen. Så att jag fick en utbildning som passade mig istället för den som systemet hade gjort upp. Ebba, för du sa själv, det här är den stora skillnaden mellan oss och så tittar du på Veronica. Hur skulle du formulera den? Vad staten ska göra, politiken ska göra och vad individen ska göra? Ta ett konkret exempel. Familjepolitiken. Jag hoppas på att en dag kunna få lov att bli mamma. Får se om det överhuvudtaget är möjligt. Men då hoppas jag inte. Då hoppas jag att det varken är pappa Reinfeldt eller pappa Löfven som ska bestämma hur jag och min man ska vara hemma med vårt barn eller inte vara hemma med mitt barn. Och det är en sån konkret fråga där jag tycker att det är mycket viktigare med underifrån perspektivet att värna min rätt, föräldrars rätt att kunna bestämma över sina egna barn. Och då vill jag ställa en motfråga bara till dig. Om du kommer ut sen, vi säger att du väljer, för det är ditt val, att vara hemma med dina barn. Och så kommer du ut och så är det, precis som det ser ut nu, löneskillnader. Det är inte lika lön för lika arbete. Vad tänker du då att politiken ska göra där? Du kommer ut och har varit hemma. Och du halkar efter i lönesättningar och annat. Vad tänker du då? Men om man inte får lika lön för lika arbete, då är det inte direkt diskriminering. Men jag värnar familjens rätt att kunna bestämma över sitt eget liv. Över att få en perfekt 50-50-statistik till exempel. Så du skulle nöja dig med att du hade mindre betalt än din manliga kollega? Nej. Men det är stor skillnad på att vi får olika lön på grund av kön. Och att en fråga om att plötsligt Fedeli ska bestämma om jag ska vara hemma med mitt barn eller inte. Jag ska ha möjlighet att påverka det själv. Men för mig är friheten för familjen och den enskilda människan viktigare än statistiken i det här läget. Men politiken har fortfarande en väldigt viktig uppgift om vi tycker att familjen är viktig, vilket jag tycker. Att göra det möjligt att ha familj, att kunna ta vara hemma en större del med sitt barn, men fortfarande kunna göra sin karriär, ha en god löneutveckling. Och det är en annan politik. Och det kan absolut gå ihop. Det är en helt annan diskussion än den vi var inne på, som ju handlar om vad som är det gemensammas ansvar. Vad behöver vi gemensamt ta ansvar för att samhället ska utvecklas? För att varenda unge i det här landet ska få den bästa skolan och den bästa utbildningen. Det lät som att Fredrik Federley hade samma syn som du där. Ja, fast där är ju, om man tar... Alltså, idag ökar ju klyftorna i skolan. Alltså, det som har hänt i skolan de senaste åren, det är ju både att resultaten sjunker kraftigt, framförallt när det gäller läsförståelse och matematik. Men det är också så att klyftorna ökar och de där hänger ihop. Om jag får välja en politisk fråga att prioritera så är det att vända utvecklingen i skolan. För att varenda unge ska ha den bästa utbildningen, men också för att Sverige inte har råd att slösa bort. Alltså, jämlikhet... Skiljer det er? Ja, möjligen skulle man kunna säga att det här är ett gäng som har styrt det här landet i 8 år. Det är klart att resultatet måste ju också räknas, inte bara vad man har för idéer om framtiden. Det som händer i ett land där man ökar klyftorna i utbildningen, alltså där ojämlikheten ökar, det är att vi inte tar vara på alla resurser. Vi har inte Okej, men då kan man väl säga bara att det fanns ingen riktig jämlikhet i skolan när Socialdemokraterna satt vid makten heller. Det har alltid funnits en skillnad och i skolan. Den dagen man släpper jämlikhetssträvan, den dagen går det ju tillbaka. Det är ju det som har hänt nu. Det är en enveten strävan. Ni är överens om att alla ska med på vagnen, så låter det ju.
Ja. Men synen på valfrihet är ju fundamentalt olika. Jag menar ju att alla bör ha den kapaciteten och den egenmakten att kunna få välja sin skola. Socialdemokraterna menar ju på att skolan ska väljas av kommunen där man anger en skola åt dig. Men titta på hur det är i praktiken. Hur ser det ut i praktiken då? Är det de familjer som har den kunskapen och bättre förutsättningar som väljer sina barn? Det är klart att de har större försprång och det har de i alla lägen. Ja. Det kommer alltid vara så att den som har ekonomiskt oerhört bra hemma kommer ha försprång. Men samhället ska lyfta upp dem som inte har det. Och det är där ska politiken och staten gå in. Men det blir ett ganska obehagligt samhälle och om det är så att politikerna hela tiden ska gå in och säga att ja, men här har vi någon som är låginkomsttagare, medel och hög. Och då ska vi en av varje sort i alla bolagsstyrelser, en av varje sort på varje skola. Det blir en social ingenjörskonst som jag tror är ganska problematisk. Därför tror jag att det är bättre att man får lov att göra som resultatet har blivit i Uppsala kommun till exempel. Då såg vi i en stadsdel där det är mycket högre arbetslöshet så har barnen valt en annan skola och höjt sina resultat. Jag vet du vad, Ebba? Det är tredje gången nu du målar upp bilder av jag vill inte att det ska vara så här. Någonting som ingen vill. Alltså, det vore ju bättre om vi hade en politisk diskussion så är det bättre om den handlar om verkligheten. Om de resultat vi ser. Jag gav precis ett verkligt exempel. Ojämlikheten ökar. Man skulle också kunna ifrågasätta PISA-undersökningen om det är precis de måttstockarna som är där som är vad vi behöver i framtidens ledare och arbetskraft och företagare. Men det behöver fler barn som orkar, vågar och har styrkan. Mm. Och för att få det så behöver fler barn få bättre resurser. Det är klart att det är tufft. Och där, när du har en utförsäkrad morsa. Men jag tror inte alltid att det är kommunen som är den som bäst ger den bästa skolan. Det tror inte jag heller. Jag är helt övertygad om att det finns massor med olika möjligheter. Men det viktigaste är att öka jämlikheten. Det är ju inte bara privatiseringarna som är problemet. Frågan är på vilket sätt. Utan det är ojämlikheten. Och det är där det blir skillnad. Jag skulle vilja byta en fråga er så här lite kort på slutet nu. Hur mycket känslor handlar om ideologi och hur mycket är pragmatism? Hur mycket måste man rätta sig i ledet efter partipiskan och hur mycket kan man gå? Du har ju ibland uttryckt väldigt känslomässigt. Vi har spelat upp det här bland annat, FRA var en sån sak. Där man har en känsla men man känner att man måste kanske rätta sig i ledet. Det blir liksom mer ett pragmatiskt val. Det här rätta sig i ledet är lite intressant för ibland förekommer det rena pisksituationer och det har vi nog alla upplevt i något sammanhang. Och då är det bara uppställning. Men så finns det ju, som det oftast är i politiken, eftersom det är en beslutsform för att vi kollektivt ska kunna fatta beslut, så måste vi nå majoritet. Så är det. Och då går vi ju in med våra värderingar här. Och sen så ska vi då komma överens till ett. Vi ska komma överens om ett gemensamt beslut. Då kommer ingen, om man inte har egen majoritet själv och är diktator, så kommer man inte vara precis som man vill, utan man kommer att få förhandla. Om du får välja en känslomässig fråga som är kopplad till din ideologi, vilken skulle det vara? Ja, det är nog decentraliseringsfrågor och rätt mycket landsbygdsskolor just nu som läggs ner och tar koll på hela byar. Det är en viktig fråga. Eva, vad säger du? Partipiska, du har varit rätt kritisk mot din nuvarande partiledare. Det finns ju en anledning till varför jag eftersträvat att få lov att bli kommunalråd i en kommun och inte bli riksdagsledamot i riksdagen. Det är för mycket piska där. Ja, men jag trivs att få lov att vara i den rollen jag har och få vara teamledare för mitt team, mitt team lokalt. men vi är ganska duktiga på att hitta vägar framåt. Vilken vägar är din ideologisk känslomässiga fråga? Det finns så extremt många, men för mig där det riktigt bränner till, det är ju absolut i frågan om den enskilda människan ska ges utrymme eller om det är systemet, det fyrkantiga systemet som ska gå före. Och jag tror att det är extremt viktigt som politiker att slå vakt om de värderingarna, för annars blir man lite grann som ett... Men det har blivit tydligt tycker jag i ditt fall, vad du står för. Vad skulle vara känslomässigt ideologiskt viktigt om du skulle välja en fråga? Barns uppväxtvillkor. Mm. Alltså alla barns rätt till jämlika uppväxtvillkor och få förverkliga sina drömmar. Att få verktygen att förverkliga sina drömmar. För det var lite intressant när jag hade din partikollega här, Mikael Damberg, så sa han RUT-avdraget.
han menar i partiet blir känslomässigt. Men det där är ju viktigt för att det är nog lite olika över tid. Alltså, nu har jag precis kommit ur en debatt där liksom landsbygdsskolan har varit viktiga. Men det jag kanske har jobbat mest med i riksdagen och nu i Europadebatten, det är ju migrationsfrågorna, för de är ju totalt avgörande. Så vi påverkas som lite av där vi är och nyss var. Och det är den frågan du tänker driva om du kommer in i EU-parlamentet. Det är ju också en, alltså, de här liksom värderingsfrågorna eller starka känslomässiga frågorna är ju också väldigt knutna till ens eget jag. Ja, alltså, jag... absolut. Det är därför jag frågar. Ja, det har ju betydelse. Alltså, när jag blev förälder första gången så var det många som sa så här, åh, nu ska du väl ändå trappa ner i politiken. Och sen så föddes min första dotter och jag insåg att shit, jag har satt ett barn till världen. Nu måste jag vara med och se till att det här blir en bättre värld för henne att växa upp. Alltså, det blir mycket viktigare att och då blev den här barnfrågan politiskt. Det som du tog avstånd till. Politiken blev ju inte mindre viktig. Nej, precis. Jag tycker nog att så man... Så kommer bli värre. Jag blir ännu jobbigare. Du kanske blir ännu mer feminist när du kommer ut på den sidan när du har fått barn. Eller individualism. Ja, eller så se. Ska man inte berätta för kvinnor vad de blir och inte blir efter att man har skaffat barn. Det får vi se. Hörrni, det var jättetrevligt att ha er här. Spännande. Jag tycker det blev ganska tydligt ideologiskt klart var ni står någonstans. Och det är ju det som det handlar om när man ska välja sen. Tack för att ni kom. Lycka till i valrörelsen och EU-parlamentet som ni två ska kandidera till. Imorgon så har jag bjudit in en person, nämligen Håkan Hemlin som är från, ni vet, Nordman. Och han kommer berätta om hur han åker runt i skolorna och berättar hur det är att vara missbrukare och vad det har ställt till med i hans liv.